Det ser lite slarvigt ut för våran del, tycker jag. Lite bättre passningar. Vad ska ni tänka på inför andra nu då? Ja, bättre passningar. Inte, ja, hålla egen zon. Hålla våra positioner i egen zon. Se till att göra, skjuta lite mer. Ganska bra stundtals. Vi trummar på bra i deras zon och sätter lägena. Hur ska ni göra nu för att knyta ihop säcken? Ja, man spelar rejälare i egen zon och sen gör mål när man fanns. Tycker vi spelar ganska bra första perioden. Ganska bra försvarsspel och anfallsspel. Men andra perioden så blir det lite sämre och det blir lite indianare och mycket felpass som vi kunde förbättra väldigt mycket. Och i tredje perioden var försvarsspelet riktigt kanon. Jag fick inte många skott på dem och det känns riktigt bra. Annars då, för egen del? Ja, för egen del så gick det riktigt bra. Nollan, det händer inte så ofta. Men det var riktigt skönt för förra säsongen, fick jag inte hålla nollan heller, så bra för självförtroendet.